Credo con Islam. Det här blir lite av ett, det här har ju varit ett väldigt speciellt gig. Det har blivit lite speciella versioner på låtarna. Så det är unikt för oss att sitta här. För mig är det en unik upplevelse tillsammans. Det tycker jag. Just step aside, baby, oh, for me.